Bingolotto presenteras av Volvo personbilar. Folkspel, föreningslivets eget spelbolag. Elon, miljöcertifierad vitvarukedja. Och Solresor. Ikväll så har vi bilspecial här i Bingolotto och innan kvällen är slut så kommer flera av er där hemma att vara lyckliga ägare av en ny Volvo. Och en av er kan faktiskt vinna den här. En sprillans ny C70 Cabriolet till ett värde av 385 000 kronor. Och allt ni behöver, det är en lott och så ringer ni då 099 325 80. Och det ska ni veta att allt överskott på den här inringningen, den går direkt till Drottning Silvias Childhood Fond. Så gör det, ring hela kvällen. För nu kör vi igång programmet. Alldeles fantastiska, underbara Lotta Engberg! Hej på er allihopa och riktigt, riktigt varmt välkomna till Bingolotto. Det är ju bilspecial idag. Och jag är just nyfiken sådär, så jag var tvungen att kolla. Jag tog fram miniräknaren, så räknar jag så ut att idag har vi här i Bingolotto bilar till ett värde av 4 150 000 kronor som ska bli era ikväll bara. Det är bara att tuta och köra och det gör vi givetvis tillsammans med förarna, eller kanske kan jag kalla dem för förförarna i husbandet! Pojkarna! Halloj, halloj! Hur mår ni? Bra faktiskt. Ja, vad skönt. Ja. Vad har ni gjort i veckan? Ja, vi håller på för fullt och spelar in bingomusik som förhoppningsvis till hans glädje kommer ut på en CD-skiva så småningom. Det här som alla våra gästartister har frågat efter. Japp. Den kommer till slut. Ja, vi hoppas det i alla fall. Underbart, vad härligt. Japp. Mycket musik blir det och det blir det även i programmet ikväll. För här har vi på plats killarna som har de rätta frisyrerna, de rätta kostymerna och framförallt det rätta do-wappanet, nämligen The Bobbers. Och ikväll så ska jag vara nyfiken på killen som innehar den 13:e tallriken i gastronomiska akademin. Vem är det? Jo, det är Peter Harrison. Mycket kul att ha dessa på plats, kan jag lugnt lova. Men innan vi släpper in dem så ska vi givetvis spela bingo och idag har vi verkliga högvinster. Kolla här ska ni få se. Här ser ni då 1000 kronor, det är kontanter. Sen har vi då mat och gott till ett värde av 1000 kronor. Mera, det är smycken och presenter också värt 1000 kronor. Sport och fritid, värt 3000 kronor. Och sen dagen till ära, en Volvo C30, den är värd 234 300 kronor. Som ni alltså kan vinna direkt på bingot. Vi kör igång, här kommer ettans bingo. Håller vi tummarna? Va? Vi börjar med Ivar 25, 2, 5. Niklas 34, 3, 4. Niklas 35, 3, 5. Ivar 16, 1, 6. Bertil 13, 1, 3. Och här ser vi dagens kontrollant. Vi säger välkommen till Levier. Välkommen. Du har fått inneboende, eller hur? Stämmer det? Vi tar Olof 70 här emellan. 7, 0. Levi har fått en grävling som har flyttat in under hans hus. Är han trevlig? Nej, du har bössan i högsta huggen. Bertil 14, 1, 4.
Gustav 56, 5, 6. Ivar 18, 1, 8. Och här ser vi då spelhålan som den ser ut efter ettans bingo. Vi har färgfemma. Vi har också banditen på plats. Och spränga banken som idag har en jackpot på 100 000 kronor. Här kommer Bertil 5, enkel femma. Olof 63, 6, 3. Gustav 48, 4, 8. Ni har en egen bingoutropare vid era bord, ju. Ja. Och här ser vi Niklas 40, 4, 0. Och dessutom så ser vi bilen som ni alltså kan vinna direkt på bingot. Det är Volvo C30 Drive-E. Och den är värd 234 300 kronor. Gustav 54, 5, 4. Gustav 57, 5, 7. Bertil 10, 1, 0. Här kommer Olof 68, 6, 8. Och får ni bingo, då ringer ni alltså 099 235 35. Ivar 17, 1, 7. Här ser vi Peter. I full gång med duttandet. Gustav 51, 5, 1. Bertil 2, enkel 2. Gustav 55, 5, 5. Var det bra? En kvar. Olof 72, 7, 2. Ja. Ivar 26, 2, 6. Jag har ju också poäng kvar. Olof 75, 7, 5. Niklas 42, 4, 2. Gustav 58, 5, 8. Har vi Ivar 30, 3, 0. Fick du bingo då? Och här kommer Bertil 4, enkel 4. Där var det bingo, ja. Då säger vi grattis till alla som fick bingo. Passa på att ringa 099 235 35 är telefonnumret. Och så hjälps vi åt publiken här i Göteborg och ger en stor applåd till vårt fantastiska husband. Michael Brecker och Dream Team var det vi fick höra. Jajamensan. Ja, hörni nu. Alla ni som inte har fått bingo, ni kan också ringa. Det är nämligen så att vi har en jätteläcker Volvo. Nu ska vi se, Volvo C70, en cabriolet som är alltså värd 385 000 kronor som kan bli era. Telefonnumret är alltså 099 325 80 och då vet ni att allt överskott på den här bilen, på den här inringningen, det går alltså till Drottning Silvias Childhood Fond. Passa på att ringa pausen, när vi kommer tillbaka ska ni få träffa mannen, eller jag kanske ska säga bebisen. Kolla här ska ni få se. Gubbe! Gubbe! Vad är det nu då?
Jag har inte borstat tänderna. Ja, det behövs inte. Det behövs inte. Det behövs. Mamma säger man måste borsta tänderna. Mamma säger. Tandtrollen tar dig. Tandtrollen tar dig. Titta så du ser ut. Tandtrollen. Ja, mig tar de inte. Där har de skallit med hämta det de ska. Nu ligger du ner och hör vad jag säger. Ligger ner. Ja, du har precis som farmor förstås. Farmor, de köpte sina tänder. De står på ditt glas. Ja, det är inte det sker. Nu ligger du nu. Ligg ner, gälla unge. Välkomna tillbaka till Bingolotto. Här har jag hamnat i spelhålan. Jag ska alldeles strax ta emot två stycken telefonörer. Men innan så vill jag bara påminna att ni fortfarande kan ringa på den här Volvo C70. En cabriolet, jättefräck alltså. Den är värd 385 000 kronor. Och vill ni alltså vinna den så kan ni ringa 099 325 80. Och allt överskott på den här inringningen går alltså till Drottning Silvias Charitymfond. Då vet ni det, hörni, gott folk. Och nu ska vi se om inte jag har någon på tråden. Hallå, hallå! Hejsan, Lotta. Hej, vem är det som ringer? Det är Thomas Persson i Smestorp. Välkommen, välkommen. Ja, tack ska du ha. Allt bra med dig? Alldeles utmärkt. Ja, vad har du gjort idag? Ja, vi har suttit och solat på vår nya uteplats. Okej! Okay. Så att vi har haft strålande solsken här nere i Skåne idag. Ja, men det har vi faktiskt haft här uppe i Göteborg också. Ja, det är härligt. Har du byggt den själv? Nej, det har jag inte gjort. Vi har en marklägenhet, en hyresrätt. Och ja. Ganska nyligen flyttat hit, så det var den första sommar här vi kan utnyttja uteplatsen. Ja, vad härligt. Riktigt skönt är det. Ja, vad härligt. Då behöver man egentligen inte säga grattis till dig, för du har redan haft en toppen dag. Ja, det har jag faktiskt haft. Ja, men den fortsätter, för nu ska du få välja en kupa här, Thomas. Vill du ha grön, vill du ha gul eller vill du ha röd? Ja, de är samma bestämt att det ska vara den röda. Okej. Okay. Och du lyssnar alltid på vad hon säger? Alltid, ja. Det är bra, Thomas. Här kommer den röda. Och Thomas, du ska spränga banken. Wow. Du har sett hur det går till, va? Jajamän, ja. Det har gjort. Då börjar vi med 10 000. Ja. Kan du kanske köpa någon snygg möbel och ha på din nya terrass? Ja, vilken bra idé. Ja, visst var det bra? Ja. Jag har målat möbler nu här, det därför jag visste det. Så. Ja. Du, nu ska vi se. Nu har vi fyra nycklar. Vi har grön, vi har gul, vi har röd och vi har blå. Vi har ett kassaskåp med 25 000. En nyckel passar inte, men tre passar. Då väljer vi den gröna. Den gröna? Ja. Var det sambon också? Nej, hon var inte med på noterna där, så jag tog eget beslut faktiskt. Ja, det, vad duktig du var. Då ska vi se vad grön nyckel kan ge. Jajamensan, Thomas! Nu är du 25 000 rikare. Ja, det är härligt. Ja, nu kan du nog få dyner till den där utemöblen också. Ja. Då kikar vi. Ja, nu har vi fyra nycklar till. Den gröna, den gula, den röda och den blåa. Vi har ett kassaskåp med 50 000 i. Och det är två nycklar som passar och två passar inte. Då väljer vi röd. Röd. Men nu hörde jag henne bak, du. Ja. Ha? Hon får vara med lite grann. Ja, det är rätt. Röd nyckel är på plats. Då ska vi se om du får 50 000 här. Nej, där var det stopp, Thomas. Nej. Va? 25 000 är underbart. Ja, vad roligt. Vad härligt att höra att du blir glad. Jag säger grattis. Tack så mycket. Tack så bra. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Ja, då lägger vi på jackpotten på Spengarbanken till nästa vecka. Då är vi uppe i 150 000. Nu ska vi se. Vem har jag på tråden? Ja, du har Ann-Sofie Danielsson i Tibro. Hej Ann-Sofie, välkommen. Tackar. Ja, där har ni trädgårdsmöbler, va? Ja, det finns det mycket där. Det finns mycket i Tibro. Ja, jag menar. Det görs mycket. Då, Ann-Sofie, jag har två kuper kvar. Det är den gröna och den gula. Vilken vill du ha? Ja, tycker du? Ja, det är ju banditen eller färgfärman. Ja, färgfärman är den bästa, utan den måste ligga den gula, det är klart. Den gula? Det är du helt bombis på? Ja, jag tror det. Vi ser. Ja, men jag är glad för det jag får. Ja, du hade rätt, Ann-Sofie! Visst var det så, där var den? Ja, jag tror inte det är sant. Jo. Man ska lita på sin kvinnliga intuition sådär. Ja, det gör jag alltid. Ja. Nu ska vi se om du hittar rätt. För här har vi gömt fyra stycken bilar. Vi har vi har massor av grejer. Ska vi börja? Ja. Jag tar nummer 6. Nummer 6. Alltså, du har varit i bil!
Nu förstår jag det faktiskt. Nu ska jag säga, du har vunnit en Volvo V50, en Drive-E, och den är värd 261 300 kronor. Gud, jag tror det är sant. Ja, det är sant. Ja. Och så får du fortsätta också. Ja, va? Eftersom jag har varit hos min dotter, hon har fyllt år, fast hon fyllde i mars. Ja. Så vill jag ha nummer två och fyller andra mars. Okej, okay. Då hon fisk. Jajamän. Ja. Vad är du? Ja, det var därför jag visste det. Det kan du väl räkna ut. Ja. Ja, vad är du för sorts människa egentligen? Här hittar du en bil till, va? En ja, Volvo S40, men den får ja, du inte. Nej, men nej. Du vet ju, jag har ju fått en som är lite bättre. Att du har, ja. Ja, ja, du har fått den bästa, vet du. Ja, det är inte klokt. Supergrattis, Ann-Sofie. Ja. Tack för att du ringde. Puss och kram och ny på kärten. Puss och kram och ny på kärten. Hej då. Hej, hej. Ja, vad härligt. Då lyfter vi på den här kupan. Vi hittar banditen och den skickar vi iväg till frispelet som kommer i slutet av programmet där alla ni som inte har fått bingo får ringa. Nu ska vi se. Alltså, det handlar om min huvudgäst här ikväll. Och jag kan säga att jag har alltså sjungit i 26 år har jag sjungit. Och jag måste säga att jag har haft fantastiska duettpartners. Det har varit allt från jag menar, Umberto Marcato och Lasse Holm. Men den här mannen, han var den första. Seriös Dramaten-aktör, komiker i Kardemummarevyn och operettsångare i Tjardas förstinnan. Ja, det är bara början på hans karriär. Efter succén med tv-serien Hedbyborna blev han riktig kändis i Rederiet. Och formidabelt folkkär med Så ska det låta. Han är mannen som gläder sin publik såväl som sångare, skådespelare och till och med som kokboksförfattare. Mina damer och herrar, med smittande glädje och engagemang, här är den alltid lika glade Peter Harrison! Ja, du har med dig lotten till och med. Jag har inte bara med mig lott, sån här, jag har en bön. En bön? Kan du ta om ettans bingo? Jag hann inte med. Hann du inte med ettans bingo? Nej. Ja, vi kan rätta den i logen sen när du... Hur mår du? Jag mår jättebra, ja. Tack. Du, jag presenterar dig som min första duettpartner, kommer du ihåg? Ja, det gör jag. Vad ska vi berätta vad vi gjorde? Hallå där, köp blåbär. Ja. Ja. Vi kan väl spela upp lite, jag var tvungen att ta fram det. Ja, så det fanns. Hallå där, köp blåbär. Ja, visst? Ja, det var stiligt. Vilken kärleksdöd. Stiligt. Jag kan ju berätta redan då att Robban Wells var med. Ja, visst. Han spelade keyboards på den. Han spelade, tror jag, till och med synthesizer hette det på den tiden. Ja, på den tiden. 26 år sedan hette det synthesizer. Ja, den gick på ånga. Bernt Egeblad var det. Ja. Du, Peter. Vi ska backa tillbaka till din barndom och det är alltså Per Dahlberg, våran hovreporter här på Bingolotto, som han har begett sig till Norrköping. Vi fick gå upp och gå ner och glå ner. Hör du, det är Linköping de gör sånt. Det är sånt det gör de. Nu beger vi oss till Norrköping i alla fall. Titta här ska vi få se. Välkomna till Breda vägen 24 i Norrköping nu. I det här huset växer lille John Peter Kai Harrison upp. Och här bor han i ett rum och kök tillsammans med brorsan Mikael och naturligtvis lilla mamma. Fast hon verkar inte vara hemma. Mamma! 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 Lilla mamma! Lilla mamma! Men titta! Det var lustigt! Här låg en gång faktiskt Östra Eneby kyrkskola. Där ju Peter Harrison gick i skolan under sina första år. Och på den här platsen kan man säga att två Peters riktigt stora intressen grundlades. Vilket var det första intresset? Teater. Vi spelade en examenspjäs där han var clown och jag cirkusdirektör. Och det andra intresset? Denna clown älskade pannbiff.
mat. Att pannbiffar och annan mat var Peters stora intresse, det är rätt svårt att förstå när man tittar på den här bilden, för övrigt Peters realexamen. Grabben är nästan lika smal som sin egen slips. Men den slanka figuren, den kan ha kommit sig av att Peter håller på med sport. Samma sport som Björn Borg för övrigt. Ja, inte tennisspelaren utan simmaren Björn Borg. Sälhunden från Peking kallad. Björn Borg, han satte inte mindre än 35 svenska simrekord. Simmaren Peter Harrison lär enligt obekräftade uppgifter åtminstone ha tangerat svensk rekord i 50 meter sim. Platsen, den var här i det gamla varmbadhuset i Norrköping. Men består då livet blott av pannbiff och vatten? Livet måste ju få flöda av vin. Eller åtminstone pilsner. Eller kanske inte för mycket pilsner, för då blir man en knäpping. Ja, Peter Harrison och hans gamla favoritkrog, Knäppingen. En annan knäpping, det var ju den tappre soldaten Schweik. Ni vet, den lille mannen som lurade österrikiska armén genom att spela lite mindre vetande. Där är han förresten, Schweik. Och titta där. Där är den tappre soldaten Peter Harrison. Och det var ju på den här scenen i Norrköping som det hela utspelade sig. Ja, så har vi väl vävt ihop Peter Harrisons ungdom i tre ord. Teater, pilsner och pannbiff. Det är egentligen bara en sak vi har missat. Lilla mamma! Ja, härligt. Tack till Per Dahlberg, jättefin. Ja, det vill jag säga. Ja, det är bra. Ja. Peter, ja? Vi beger oss till Breda vägen. Och det var mamma och det var brorsan Mika. Eller det var ett rum och kök. Alltså, ja. Kommer du ihåg det som trångt? Nej. Inte alls? Nej. Jag älskar segelbåtar. Ja, men kommer du ihåg hur ni sov? Ja, vi hade våningssäng. Ja. Den brorsan, så länge vi bodde tillsammans. Ja. Och mamma sov i samma rum också? Nej. Mamma hon sov i rummet, vi sov i köket. Okej. Okay. Så var det. Ja. Så att egentligen så växte jag upp i ett kök. Mm. Det kanske det är. Det finns inte bättre plats att växa på. Du, stämmer det att du alltid sov med mössan på? Nej. Men väldigt ofta? Det har jag aldrig gjort. Det har du aldrig gjort? Nej. Nej, då kanske jag har fått... Men som jag hittar på det? Nej, jag kan berätta för dig. Mössan på? Jag hade långt hår. Det kanske var det man trodde var mössan då. Du, mamma alltså, har ju varit en stor förebild för dig. Men egentligen var det väl morfar som var den stora förebilden? Ja, alltså min manliga förebild i världen var ju min morfar. Varför det? Ja, det var den man jag hade att tillgå. Ja. Min pappa försvann ju, eller de skildes när jag var barn. Mm. Så att... Men jag växte upp mycket nere i Överum hos mina morföräldrar. Så min morfar, och sen är det väl det som alla morföräldrar faktiskt är. Jag har förstått gråtande att alla morföräldrar är så snälla. Men min morfar var nog enastående. Jag tror aldrig jag träffar på en människa som har så lite ondska i sig som han. Du rymde till och med från Kollo, eller hur? Ja, jag stod inte ut på kolonin, så att jag klättrade över. Det var som Stalag, alltså. Uh-huh. De låste inne på nätterna. Det är så klarade inte jag. Och då rymde du till morfar? Don't fence me in, så klättrade jag över och rymde ner till Småland, uh-huh, till min morfar och mormor. Du, nu går vi till simningen, för det här är ju jätteintressant. Ja, jag simmade väldigt mycket. Uh-huh. Och väldigt ofta och väldigt gärna. Uh-huh. 50 meter fritt. 50 meter fritt fanns ju inte officiellt. Nej. Men det var det som jag tyckte var roligast att simma. Och då var du bara 13 år gammal. Ja, ja. Det var jag. Och det var mycket idrott överhuvudtaget. Det var hockey. Det jag var spelade ishockey med Sleipner. Ja. Fotboll? Nej, inte mycket fotboll. Inte mycket. Nej. Nej. Handboll? Ja, handboll. Pingis. Mm. Simning. Jag var en sån här sport. Människa. Mm. Var det kom jag på nu. Ja. Var det skolan eller kompisarna som gällde? Det var, skolan har nog aldrig varit plus. Det första prioritet i mitt liv. Mm.
Jag hade nog alla HDMF och HV71 och vad det kan heta allting. HV71. Vad det nu heter. De alla bokstavskombinationer. Ja, alla kombinationer. När du åker tillbaka till Norrköping, ja, vart åker du då? Då åker jag hem till min mor. Det är så. Ja, det gör jag. Och jag vet att hon kikar ikväll faktiskt. Ja, det skulle hon göra. Så. Du, vi ska prata mer senare, ska vi göra. Men jag ska påminna också alla er där hemma att ni fortfarande kan ringa på Childhood-bilen. Alltså Drottning Silvias Childhood-fond dit alla pengarna ska gå. Det här är alltså en Volvo C40, den är värd 385 000 kronor. Och ni kan alltså ringa på 099 325 80 och ni kan bli ägare av den här bilen. Ja, hörni, nu ska vi släppa fram... Nej, det ska vi inte göra. Nu ska vi släppa fram... Alltså, man har hört talas om miljöbilar. Jag kan inte så mycket om jag ska vara riktigt ärlig om bilar. Så att jag kände att jag behöver forska lite mer om detta. Så att jag begav mig att besöka ett riktigt, riktigt proffs. Titta här ska ni få se. Thomas Andersson, ja? Vad bra. Nu får du hjälpa mig. Alltså, du kan allt om bilar. Ja, jag vill inte påstå. Men... Ja, det tror jag i alla fall. Alltså, vad är det som är med en miljöbil? Vad är det för skillnad mot en vanlig bil? En miljöbil är en bil som drar lite bensin eller diesel eller går på alternativa bränslen. Mm. Vad är det som är så speciellt med Drive-i då? Drive-i är ju Volvos definition av miljöbil. Det är de bränslesnålaste bilarna som vi har i varje klass, i varje modell. Alltså, om alla människor skulle köra miljöbil, hur mycket skulle det påverka miljön? Oerhört mycket, naturligtvis. Alltså, ja, vi har dragit ner förbrukningen på våra bilar genom vår försäljning med 30% på 2 år. Mm. Genom att sälja rätt bilar. Mm. Men det är inte bara det som påverkar. Det är ju också körningen, eller hur? Du har helt rätt. 80% av förbrukningen ligger på användaren, på föraren. Kan man skapa en alltså nästan miljövänlig, alltså sån här som man kan ta, eftersom man har kört klart så kan man ta bilen och lägga på komposthögen? Idag återvinner vi 95% av alla Volvo-bilar. Alltså 95%, och jag tror inte den tanken är speciellt långt borta där du har en neutral effekt. Mm. Helt neutral effekt, och vi klimatneutraliserar dessutom våra bilar idag till 100%. Men ja, inom kort. Hur många år? Mellan 5 och 10 år. 5 och 10 år? Ja. Mm. Volvo och Bingolotto har ju haft samarbete sen Bingolotto startade. Mm. Varför? Kopplingen till föreningslivet. Alltså, vi är ett stort bilmärke i Sverige, över 20% marknadsandel. Vi vill nå ut till alla våra kunder. Föreningslivet, det är något som förenar och där vi kan göra det. Så det passar väldigt bra. Det är en perfekt match, skulle man säga. Är du sportskille själv? Jaha, jag försöker sporta så mycket jag kan, men jag kunde göra mycket mer. Men jag har spelat handboll för när jag var yngre. Och barnen håller på? Barnen håller på. Hockey, fotboll, allt möjligt. Ja, så det är kul. Så det här innebär liksom, om jag skulle säga så här, Thomas, ska vi fortsätta att hänga upp, så säger du ja? Absolut. Ja, själv. Ja. Då tackar vi Thomas jättemycket för det här besöket och lite mer kunskap i miljöbilar. Nu gott folk, nu ska ni få träffa grabbarna som startade för 32 år sedan. Året var 1977. De har rest land och rike kring, de har åkt på världsturné. Det är både spanska skivor och de låg listetta i Japan. De kan verkligen det här med doo-wappanet. Ge en varm applåd, för här kommer The Bubbers! 57. We were cruising down the highway that would never end. We had another to take care of, another to defend. Roaring on.
57, tusen tack grabbar. Ja, nu ska vi ta en kort paus, men när vi kommer tillbaka så har vi givetvis Peter Harrison på plats, vi har The Boppers på plats och vi har världens bästa bingo på plats. Missa inte detta. Kom igen grabbar, en, två, tre! Fortfarande kan ringa på den här Volvo C70 cabriolet. Kan ni glida omkring i den hela sommaren? Telefonnumret är 099 325 80. Och alla med låt får ringa. Och så vet ni att ni är med och stöttar drottning Silvias arbete för alla utsatta barn dessutom. Jajamensan, varmt välkomna tillbaka till Bingolotto. Här sitter Peter Harrison, min huvudgäst. Och jag idag, han sitter och väntar på tvåans bingo. Det här, han tycker det är jättekul att spela bingo, Peter. Men innan vi börjar med tvåans bingo så ska jag vilja påminna att ni fortfarande kan ringa på den här childhood-bilen. Ni kan alltså vinna den här fantastiska bilen, en Volvo C70. Den är värd 385 000 kronor. Och telefonnumret är alltså 099 325 80. Och då är ni samtidigt till och hjälper och skänker pengar till drottning Silvias childhood-fond. Men nu, Peter, ja, kan du kolla in och få se vad du kan vinna för högvinster här? Ja, vad jag kan vinna. Du kan vinna, ja, jajamensan. Ja, du kan vinna smycken och presenter. Ja. Värt 3 000 kronor. Kan jag behöva. Sport och fritid. 5 000. Ja. Nej, det vill du inte. Resa sport. Ja. Kreta, 15 000. Mallorca då? Ja då. Ja, 15 000. Alcudia. En Volvo S40. För 250 000. Det kan jag behöva. Det kan du behöva. Mm. Ja, vi ser hur det går för Peter och alla er hemma när vi kör igång. För här kommer tvåans bingo. Ja, det är lotten som gäller. Och första utropet är alltså Ivar 18, 1-8. Det börjar bra. Niklas 43, 4-3. Här kommer Olof 75, 7-5. Gustav 46, 4-6. Ibland är de omöjliga att hitta. Ja. Gustav 55, 5-5. Känner du igen musiken, Peter? Ja, jag tror det. Niklas 31, 3-1. Balladen med Ernst Georg Johansson från Uddevalla. Gustav 54, 5-4. Georg Johansson. Ivar 20, 2-0. Hur många texter kan du egentligen? Av två? Jag kan inte så många. Jag kan nästan alla texter. Nästan alla texter. Olof 74, 7-4. Och här ser vi spelhålan som den ser ut efter tvåans bingo. Vi har Sverigelotten, vi har också tärningen och så har vi då tur och retur. Bertil 12 kommer här. 1-2. Bertil 3, enkel 3. Och här ser vi bilder från Mallorca. Ja, det är fint. Ja, fint. Gustav 47, 4-7. Längtar du efter solen? Ja, då, det gör jag, men jag tycker om svenska vädret även på höst och vinter. Det gör ingenting. Olof 62, 6-2. Men det är ju fint nu alltså när det kommer. När det knoppar. Det blir så speciell grön tycker jag. Ja. Niklas 39, 3-9. En stil och Johansson.
Olof 65, 6, 5. Där. Olof 68, 6, 8. Mer solbilder. Här har vi bilder från Kreta. Resan är värd 15 000 och det är alltså det ni kan vinna direkt på lotten. Kanske gör ni det när Bertil 8 kommer. Enkel 8. Ja, nu är det bara en kvar. Jojomensan. På Kreta-resan. Sen ska jag till Kreta. Du ser. Niklas 44, 4, 4. Ja. Vad är det som finns för dig? Jag hittar den förr eller senare. Ja. Där. Bertil 9, enkel 9. 26. 26. 26. Niklas 35, 3, 5. Och här ser vi då bilder på Volvon som ni vinner i tvåans bingo. Den är värd 250 300 kronor. En S40 Drive i. Ivar 30, 3, 0. Du vill ha en Ivar nu då? Ja. Olof 72, 7, 2. Nej, du fick ingen Kreta-resa idag, Peter. 1,26. Men alla ni som har fått bingo, vi säger grattis, grattis till er. Och så ger vi en applåd till orkestern och tackar dem för den fina tolkningen av Evert Taube. Balladen om Ernst Geo Johansson. Ja, Peter, vet du nu, jag tänkte vi skulle prata mat nu. Ja, det är alltid trevligt. Ja, alltså, du har ju skrivit böcker om mat och flera stycken. Och, alltså, vilken maträtt tycker du är den godaste? Den där frågan får man ganska ofta. Ja, kan man svara på den? Det kan man egentligen inte. Men alltså maträtt, om det ska vara lagad mat så tror jag raggmunk med fläsk är det bästa. Det är det bästa? Ja, jag tror det. Är det mycket husmanskost som ja, gäller? Ja, det är husmanskost som gäller. Du, vad är du mest sugen på just nu då? Precis just nu. Precis, färska räkor. Färska räkor. Det är alltid sugen det är alltid på, så det spelar ingen roll. Du, jag har ju presenterat dig som mannen med den 13:e tallriken i... Ja, Gastronomiska akademin. Ja, precis. Ja. Vad innebär det? Ja, att jag sitter med i Gastronomiska akademin och vi jobbar ju för svensk matkultur, svenska matvanor, svensk... Ja, den svenska maten helt enkelt. Och så ger vi ut varje år gastronomisk kalender och sen delar vi ut priset till årets kock. Med gerimedaljen, alltså, men det är vi som har den. Och vi delar ut andra stipendier, vi har seminarier i olika matämnen. Och det, alltså det innebär, måste innebära att du får smaka otroligt mycket god mat. Ja, jag ska inte klaga. Du ska inte klaga. Ett av statuterna i den här föreningen, den illustra föreningen, är att man ska sitta väl till bords. Och det tycker jag är hemskt trevligt. Du, när du kom till Åstol första gången, kommer du ihåg vad du åt då? Ja, alltså det måste ha varit något rökt. Ja. Eftersom det var på rökeriet jag jobbade. Ja. Jag åt väl rökta räkor och... Ja, alltså jag känner någonstans att det ska du inte missa idag heller. Det är klart att du ska få lite rökta räkor. Ja. Ja, alltså vi har tagit hit de här riktiga mästarna på att röka räkor. Och som dessutom är goda kamrater till dig. Säg välkommen till Pia och Leif Edler. Välkommen. Gud, vad roligt. Leif, Pia. Tackar. Tack. Kolla, kolla, kolla. Ja, ni får nästan börja med att berätta. Ja, det blev ingen röten sill och blåbär. Men vi kom med valronadoppade jordgubbar. Ja, det. Och rökta räkor. Rökta räkor, det är du som står och röker dem. Jajamän. Eller hur, Leif? Mm. Dagen är ända. Ja. Mm. Det är det enda jag gör. Det är det enda du gör? Jajamän. Hur luktar han när han kommer hem? Han luktar som han förtjänar. Ja, precis. Det där det är ju vansinnigt gott. Det är ju vansinnigt gott. Men vadå, vad sa du? Valdona doppade? Valrona. Valrona, ja. Du kanske kan berätta vad det är. Det är en choklad. Ja. Alltså ett chokladmärke. Okay. Men jag vet inte vilken det här är. Det finns ju så många numera. Ja. Ska du inte smaka? Det är en mycket svårfångad choklad. Ja. Mm. Vi provar en. Det här är alltså en... Den är känd för sin mjuka bitterhet. Okay. Och sin
Det lät som en beskrivning på Peter, tycker jag. Vad glad jag är att jag sitter här och inte där. Jag måste få fråga Leif och Pia. Alltså, hur ofta smyger Peter sig ner på en restaurang? Ja, men det vet man ju inte riktigt. Han smyger ju dit ibland och sådär. Och sen ibland ser man bara när han går därifrån. Man har inte sett att han har varit där. Va? Hur märker man det då? Nej, man ser hur han lufsar iväg över... Det fattas kampanj. Har han en helt egen plats? Ja, han har Harrisons hörne. Mm. Okay. Det är en liten mässingsplakett som sitter uppsatt faktiskt i hörnet på... I baren. I baren? Ja. Den är inte riktigt lika välpolerad som vi vet att du vill äga. Nej, jag tänkte på det faktiskt igår. Jag får gå ner och putsa lite på den där skylten. Och ännu mer, alltså det är inte bara en skylt, du har inte bara en plats, utan du har dessutom en egen snaps. Ja, igelkott. Det fanns igelkottar på ön, jag har inte sett några på länge. Nej, men de är borta. Men de fanns, och just nere vid rökeriet fanns det en, alltså, som vi kallar det för fotbollen. Jag har aldrig sett större igelkott i hela igelkott. Och han fick väl rökta räkor på dagarna så att han mådde bra. Här ser vi rökeriet. Ja, titta. Och här kan man sitta här utanför. Och då blandade vi ihop en snaps. Jag tyckte att restaurangen måste ha en egen snaps. Och då, det var en väldigt skojig period, minns jag. Vi var ju tvungna att göra våra misstag och smaka ut den. Ja, då smakade av alltihop. Men då blev det en igelkott till slut som finns där. Pappa som rökte på den tiden, han hittade faktiskt fotbollen inne i själva röken där man lägger ner spån. Ja, men han blev räddad i sista sekund. Annars hade han varit rökt igelkott. Men igelkotten, den rifs. Ja. Annars är den ju hemlig. Alltså, ja, just det. Den snapsen är hemlig, ja. Den, alltså själva receptet? Ja, det är oerhört hemligt. Du kom ju alltså till Åstol, du skulle sjunga och uppträda. Ja. Ja. Och så blir du förälskad. Ja, det var, jag säger som min kamrat i akademin. Det sa bara klick. Det sa bara klick. Ja, det gjorde det faktiskt. Det var mycket Björn, alltså Pias pappas förtjänst också. Mm. Jag blev förälskad i honom. Här ser vi också då. Ja. Hur lång tid, alltså du och Lotta, din fru Lotta, ni bestämde för att flytta dit? Ja, direkt. Och... Mm. Direkt? Ja, vi tog ett provboende... sommaren därpå. Så då bodde vi inneboende och redan då bestämde vi oss att nu säljer vi vad vi har och så flyttar vi. Och fortfarande lever ju traditionen kvar att du besöker rökeriet varje år och har en viskväll. Ja, precis. En eller fler. Minst. Ja, berätta, vad får man höra? Och då får man din fantastiska berättarkonst i ord och toner av till exempel Ruben Nilsson. Ja. Evert Taube förstås. Det går inte att undvika Tobbe, jag försöker. Birger Sjöberg också, tror jag, tittar dit ibland. Och Kent Andersson. I år blir det Olle Adolfsson, kan jag säga. Alltså, av alla historier och anekdoter som du kan om Tobbe, vilken är den du helst berättar? Ja, alltså, det finns hur många som helst. Va? Men den som jag tycker om, det Evert själv berättade, det var att han pratade en gång om, när jag ska dö, sa han. Det finns nere i Monte Carlo, bredvid på sidan av det här kasinot, en klippa som 35 meter ner kan man störta sig när man har blivit utfattig. Det ska jag göra, så. När jag känner döden nalkas så ska jag kasta mig ut i den där klippan. Det blev ju aldrig så. Han låg ju på sitt yttersta i Saltsjöbaden, just utanför Stockholm. Men jag är övertygad om att hans själ stod där och slängde sig ut och han dog faktiskt. Jaha. Jag tycker det är så sött av honom. Jag har varit där och tittat. Du har varit där och kollat? Ja, och tittat. Men du ska inte göra likadant. Nej, det blir väl Saltsjöbaden. Ja, det blir Saltsjöbaden. Jättetack Leif och Pia för att ni kom hit. Vad trevligt. Ja, ni kan ju titta här och smarra lite grann. Jag ska bege mig härifrån. Ni får fortsätta att käka. Ja, det... För jag ska kolla om inte jag har fått någon telefonör efter tvåans bingo. Hallå, hallå. Ja, hallå. Vem är det som ringer? Det är Mona Embritsen från Färila. Hej Mona, välkommen. Tackar. Spelhålan är laddad. Ja. Tre stycken kuper har jag, den gröna, den gula och den röda. Ja, jag vill ha den gröna. Du vill ha den gröna? Ja. Ja, du bestämt innan. Ja, det hade jag. Då Mona. Är det så att du ska få spela tärningen? Ja, det är roligt. Och Mona,
då ska vi se här vad man kan vinna när man vinner på tärningen. Här längst upp, om du får en sexa, så vinner du 100 000 kronor i kontanter. Ja. Det kan vara bra, va? Ja, jättebra. Ja. Får du en femma, då får du en säng, en lyxsäng värd 50 000. Ja, det är också bra. Ja, fyra. En solresa till Thailand värd 40 000. Ja. Mm. Det var inte lika bra. Jo, det är lika bra det, ja. Trea, och då får du mat för 25 000. Ja. Tvåa, en platt-tv, den är värd 15 000. Ja. Och så den lilla ettan, då vinner du 10 000 kronor. Ja, det är bra det. Ja, det är bra. Ja. Nu håller jag tummarna för dig, du. Ja, det är bra. Nu släpper jag ner den. Och Mona. Du har vunnit en lyxsäng för 50 000 kronor. Åh, tack så mycket. Va? Tackar. Åh, vad underbart. Ja, jättekul. Jättegrattis säger till dig. Ja. Ha det bra, hej då. Ja, hej då. Hej då. Det var Mona. Hon ska få sova gott närmsta framtiden här framöver. Nu ska vi se vem som ringer. Hallå, hallå. Hallå. Vem har jag på tråden? Det är Annette. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Sunne. Välkommen, Annette. Tack. Det gillar de här i publiken, du. Ja, du Annette. Gul kupa eller röd kupa? Jag tar röd. Du tar röd kupa? Mm. Då lyfter vi på den. Och konstaterar att du har vunnit Sverigelåten, Annette. Jaha. Ja, du. Och Sverigelåten, den nya Sverigelåten som den ser ut idag, den innehåller ju inte bara kontanter, utan man kan vinna bil eller man kan vinna en resa. Och du ska få välja en lott mellan 1 och 25. Ta nummer 9. Nummer 9. Då trycker vi fram den. Och här kommer den på plats. Och Annette, vi kan väl snabba på här i början. Så här. 20 000. Ja. 50 000. 20 000 igen. Två på 20 000 redan. En på en halv miljon. Ser du, Annette, vad som händer? Nu har du två på 20 000 och två på en halv miljon. Mm. Två på 50 000. En på 25 000. Det blev 20 000, Annette! Ja, tack så mycket. Ha så jättetrevligt för dina pengar, du. Tack, tack. Tack så mycket. Ha det bra. Hej. Hej. Tack, hej, hej. Och då lyfter vi på den sista kupan, den gula kupan. Och där hittar vi tur och retur. Och det är faktiskt någon av er där hemma som har skickat in på extra chansen som ska få åka på resa. Där ska vi se. Och vi ringer. Nu ska vi se. Har du din telefon där nere? Ja, men man måste skicka in de här. Dessa, ja. Det är bra, du frågar som man liksom. Och, om man har skickat in så kan man vinna. Man kan vinna nya bingolotter också. Då skickar jag in. Ja, du får göra det sen. Nu lät all. Bosse. Hej, Bosse! Tjena. Det är Lotta. Engberg. Ja, hej på dig. Trodde du det var någon annan, eller? Ja. Ja. Vem trodde du att det var? Ja, jag vet inte. Jag tror det var min jobbakompis som ringde. Han brukar ringa nu och dividera med mig lite. Han? Ja. Lät jag som en kar? Ja. Nej, men en telefon ringde. Ja, jag förstår det. Ja. Du, Bosse. Du ska få åka på resa. Du har vunnit extra chansen i bingolotto. Skojar du? Nej, jag skojar inte ett dugg, du. Ja, jag blir chockad. Ja, du, ser du inte på programmet? Nej, vi kom nytt in, förstår du. Ja. Ja, men jag ska guida det här. Ja. Du har vunnit ett spel som heter Tur och Retur. Ja. Så hur du än gör nu så kommer du vinna en resa. Ja. Frågan är om du kommer att hamna i Rom, eller på Rhodos, eller Hawaii, Kroatien, eller Thailand. Oj, oj, oj. Ja. Ja. Och då börjar snurra på ett hjul här, och så ska du få två av de här platserna. Om du får två gånger samma, då vinner du den resan. Ja. Nu fick du Rom. Först, ja. Ja, en Rom. Ska vi se, får du en Rom till så blir det ditt du får åka. Nu vart det Rhodos, du. Rhodos, ja. Är det inte lite fräckt att sitta så där? Jag blir alldeles arg. Blir det det? Ja. Ja, vet du, Bosse, du ska få åka till Rom. Vet du det? Till Rom. Ja. Riktigt, riktigt supergrattis. Hoppas du får njuta av detta fantastiska stad. Åh, vad roligt. Ha det bra, Bosse. Tackar, tackar.
Hur smakar det där borta? Peter? Va? Hur smakar det? Det är gott. Är det gott? Ja. Ja, faktiskt. Har du inte smakat någon räka? Jo, det har jag. Hur många sådana kan man äta egentligen? Alltså, nu ska jag säga vad Björn sa. Alltså, Pias pappa som var den första rökaren. Han sa att man ska inte äta för många. Nej, men jag har ätit dem sedan 1984. Ja, och jag tröttnar inte. Nej, inte jämnt. Men ibland så där när man inte hinner ta någon lång lunch. Ja, alltså det är underbart gott, va? Men man rekommenderar typ 10, 15? Ja, 15 kan man nog. 20 kan man nog käka också. Men man ska inte äta det varje dag, nej, sägs det. För att då blir man trött på det och det ska man inte bli. Väldigt, väldigt sant. Hörrni, vi ska ta en liten paus, ska vi göra alldeles strax. Men jag vill också påbena om att ni kan ringa på den här childhood-bilen. Alltså Volvo som har skänkt en bil. Och på alla de här pengarna, överskottet går alltså till drottning Silvias childhood-fond. Och här ser ni då bilen. Det är en Volvo C70. Den är värd 385 000 kronor. Det är en cab som man kan glida runt i och ha det skönt på sommaren. Och telefonnumret är alltså 099 325 80. Alla ni som har lott kan alltså ringa på det här. Ja, nu hörni ska vi ta en paus så vi kan fortsätta att smarra på räkorna och jordgubbarna här. När vi kommer tillbaka så gäller det att ha lotten beredd för vi ska spela treans bingo. Plus att det blir ett magnifikt vinstregn vad det gäller bilar. Oh. Så vi ses om ett litet tag. Så ta på hjälm. Ta på hjälm, ja precis. Till Bingo Lotto. Peter och jag har precis delat ut lite sån här choklad, valronchokladdoppade jordgubbar. Jajamän. Var det smakade gott, tjejer? Mycket gott, ja det är bra det. Hörrni, ni har möjlighet fortfarande att ringa på den här childhood-bilen som vi har till utlottning ikväll. Det är alltså Volvo som har skänkt en bil som är värd 385 000 kronor. Passa på och ring på detta 099 325 80. Och då vet ni att allt överskott går till drottning Silvias fond. Nu Peter, nu ska vi inte sitta här och slöa. Nej. Nej, nu ska vi spela bingo och det är treans bingo som gäller. Och det första vi gör är att se vad vi har för högvinster. Mat och gott till ett värde av 1000 kronor. Platt TV, 10 000 kronor. Mat och gott till ett värde av 10 000. Kan man äta jordgubbar med choklad? En bra middag, ja. Bra middag, ja. Cecilien, värd 25 000 kronor. Och en Volvo V50 för 260 300 kronor. Och sen givetvis finalchansen där ni har möjlighet att vinna ända upp till 3 miljoner kronor. Och som ni säkert såg nu, gott folk, så är det ju så att nu har ni en dubbellott. Alltså har ni dubbelt så stor chans att vinna. Nu kör vi, Peter! Jaha! Här kommer treans bingo. Jag ska nog ge mig på att försöka köra båda två här, ska jag säga. Gustav, 48. Alltså det är en två. Jajamän, 4-8. Gud, så besvärlig du är. Här kommer Niklas, 35, 3-5. Gustav, 59, 5-9. Bertil, 8. Enkel 8. Ja, jag går med på. Kalla mig kinder, vad heter du? Olof, 61. 6-1. Du sjunger så fint när du sjunger, Peter. Vet du? Den här är ljuvlig. Hela historien är så fantastisk. Bertil, 1. Enkel 1. Invitation till Guatemala. Ja, det är sanslös. Och här dyker vi på Sicilien. Här kommer Gustav, 57. 5-7. Alltså bilder från Sicilien som ni kan vinna här i treans bingo. Den är värd 25 000 kronor den här resan. Olof, 70. 7-0. Och så ser vi också vår drottning.
ikväll hjälper till att samla upp pengar till hennes kärleksfond. Bertil 3, enkel 3. Ska de verkligen vara så här utspridda? Ivar 29, 2, 9. Och vi ser här bilder på Volvo som ni kan vinna. Den är alltså värd 260 300 kronor. En Volvo V50. 29 har vi där. Och här kommer Olof 72. Sjua, tvåa. Sitt inte och få bingo själv. Nej, men titta vad jag gör. Jag sitter och duttar på mina nylonstrumpen. Ser ut som jag har fått röda hund. Utslag, ja. Bertil 13, 1, 3. Och här ser vi då spelhålan som den ser ut efter treans bingo. Där har vi ju, det är ju mycket spännande där. Femman, tolvan. Och sen har vi också bingolotto.se. Här kommer Bertil 12, 1, 2. Ja. Jag kan sätta en dutt på mitt ben också. Jag kan flåna ditt lår. Ja. Niklas 33, 3, 3. Ska det vara så svårt att hitta? Här kommer Gustav 55, 5, 5. Nu har vi bytt melodier. Ja, jag hör det, ja. För att förflytta oss till Kuba. Gustav 50, 5, 0. Till Havana. Vill du bli på min röda ros? Ivar 19, 1, 9. Sjung av hjärta. Ja, då fattas det bara ett. Är det så? Nej, det är 2 faktiskt. Bertil 6 kommer här. Den hjälper. Bertil 6a. Då har vi Olof 73, 7, 3. Den är kul. Vad den bra? Säljer vi mycket av. Niklas 41, 4, 1. Och här kommer då Bertil 7, enkel 7. Nu har jag 2 4, ser du. Jaså. Ja. Jag ska inte säga vad jag önskar mig för något. Här kommer Gustav 53, 5, 3. Ja, håll på så igen. Ja, då är det bara en kvar. Niklas 44, 4, 4. Här fick de bingo i studio. På flera håll. Och här kommer Ivar 30, 3, 0. En egen häst kan jag förlena. Det var svårt med dubbellott. Olof 74, 7, 4. Där. Det är orättvist. De skriker bingo. Ja, precis. Här kommer Ivar 21, 2, 1. Ja, ja, ja. Och där var det då bingo. Och vi säger jättegrattis till alla som fick bingo. Ring in till oss på 099 235 35 om ni har fått bingo. Och så ger vi en stor applåd till husbandet. Tack så, ja, jättemycket. Absolut. Både Tom och flickan i Havanna fick vi nu utav. Hörrni, ta inte och stoppa undan lotten, utan ta och slå upp första sidan och kolla in serie och lottnummer. För som vi har sagt hela kvällen så är det så att vi har bilspecial, och nu gått folk ska regna bilar över er allihopen. Det är alltså serie och lottnummer som gäller. Om ni kikar på första sidan så ska vi börja med att lotta ut en Volvo C30, en Drive-E, som är alltså värd 235 300 kronor. Och har du serie 1663 och lottnummer 26 705, då har du vunnit den. Men vi har en till Volvo C30.
Och den går till serie 1656. Och lottnummer, var det bra den? Ja, det var bra. 21620. Alltså lottnummer 21620. Det var inte så bra. Vi fortsätter med en Volvo S40. Också en drive-i, alltså en miljöbil. Den är värd 251 300 kronor. Och serie är 1655. Och lottnummer 10480. Och då säger vi grattis till dig och då lottar vi ut en till S40 och då är det serie 1666. Det är djävulens tecken, va? Är det inte det? Jag vet. Och 41263. Grattis, grattis. Du har också fått en sprillans ny Volvo. Och så har vi två bilar till. Det handlar om Volvo V50 Drive-i och den här är värd 261 300 kronor. Och serie 1660, lottnummer 18547. Säger vi grattis till dig, men även till dig som har serie 1661 och lottnummer 49862. Kör lugnt, säger jag, och riktigt, riktigt grattis till er alla. Alla med lott har ikväll chans på den här cabrioleten. En Volvo C70 värd 385 000 kronor. Så ring 099 325 80. Men Peter påpekar här att den är begagnad. Du har ju kört den, men ja. Den var faktiskt den var jättefräck på den. Så ni låter ut begagnade bilar. Ja, jag har kört den lite. Du Peter, jag tänkte vi skulle hjälpas åt lite grann nu. Jag har faktiskt gjort så här att jag har skrivit ihop lite ofullständiga meningar. Ja. Som jag skulle vilja att du fyller i åt mig. Alltså? Ja. Ja. Är du med? Ja, vi får väl se. Men ni får se, ja. Mitt fullständiga namn är John Peter Kai. John efter pappa och Kai därför... Kai Norborg, journalist, pappas kompis på den tiden. Han är min gudfar. Okej, så därför fick du heta Kai. Ja. Jag har spelat elak redare i Rederiet och padda i Susar i Säven. Ja, det är en förelämpning varenda roll. Men mest stolt är jag över min rollprestation i... Falstaff. I Muntra fruarna och i Henrik den fjärde och Shakespeare. Vad är det för stor skillnad mellan typ padda i Susar i Säven? Det är alltså mest stolt och glad är nog över padda. Du är det? Ja, det tycker jag nog. Det är bland det roligaste jag någonsin har gjort. Men Shakespeare är alltid Shakespeare. Precis innan jag ska kliva in på scenen så brukar jag alltid... Gäspa. Nej. Jo. Skojar du? Nej. Varför det? Syre. Syrebrist antar. Nej, jag vet inte. Jag gäspar alltid. Kan jag säga? Ja. Om jag inte hade blivit skådespelare, då skulle jag... Ja, då hade jag nog blivit köksmästare. Det kom så tidigt i intresset? Ja, det gjorde det. Ja. Det gjorde det. Så då hade jag nog ägnat mig åt mat på professionellt stad. Ja, det gör du ju nästan egentligen. Jag fuskar lite grann. Jag har ju glädjen att få träffa en massa proffs och jobba med dem. Och skriva böcker och allting. Nu ska vi se då. Lotta, min fru, tycker att jag är... Ja, en hejans trevlig karl tror jag. Okej. Ja, det här kan vi ju inte kolla. Kan vi inte Nej. Och hon vågar inte säga emot henne. Det jag gillar allra bäst med min fru Lotta är... Att hon tycker jag är en hejans trevlig karl. Ja. jag blir väldigt, väldigt glad när... Jag blir väldigt, väldigt glad när jag får höra någonting positivt på nyheterna. Jag är inte glad ofta. Du är inte glad ofta? Men då man slipper höra om hur jäkligt det är i världen. Jag tycker om att läsa i såna här lokala tidningar. Ja, där det, när man är på turné så kan man köpa ortens tidning. Alla tror att jag vill ha Expressen och Aftonbladet. Det vill jag inte. Nej. Utan där det står faktiskt om att en katt har hämtats ner av brandkåren och sånt. Och syföreningen. Sånt gillar jag. Det är värde, det är livet. Va? Mm. Jag blir jättearg när... Jag blir jättearg när jag är med på tv och pratar om dåliga program. Nej, men jag tycker inte om översitteri i någon som helst form. Ja. Då blir jag arg. Då blir jag jättearg. Ja. Jag blir ännu argare när... Ja, det kan jag bli argare. Du var inte så arg egentligen. Nej, i tv var jag inte arg. Då skulle de se mig förbannad. Som, det var någon som hur ser du ut då?
Nej, då är jag nog lugnare. Nej, men jag blir ännu argare när... Jo, alltså jag blir ju vansinnig när jag anser att jag har rätt. Och andra fel. Och andra fel. Och andra säger det är fel, va? Jag kan säga att det här är en blå penna, så kan någon säga att den är grön. Då blir jag... Ja, men då har den ju fel, Peter. Nej, det behöver de inte ha, säger min fru. Nu tar vi till. Hon är akademiker nämligen, okay. Så det finns inget faktum. Se allting från olika håll. Så. Ja. Bästa tiden på dagen, det är? Ja, det är kvällen. För då brukar jag? Ja, då jobbar jag ju. Ja. Du älskar att jobba? Ja, jag tycker om att stå på scen. Det är väldigt trevligt. Ja. Det säger en människa som sover halva dagarna, ja. Men jag tycker det. Okej, nu har jag en fråga till, Peter. Mm. Hade jag fått bingo ikväll och vunnit 1 miljon, då skulle jag... Då skulle jag omedelbart ringa och beställa en biljett till en kryssning från Southampton till New York. Det skulle jag göra. Ja. Och åka båt, ja. Med fru Lotta. Det, om hon vill, annars åker jag ensam. Ja. Men jag har en son som ställer upp i alla Oskar, lägen. Ja. Ja. Underbart, vad trevligt. Det här var roliga svar att få av dig. Du, vi ska fortsätta med idrott nu för att vi ska bege oss till Norrköping. Du fick ju 10 000 kronor när ja, du kom det. Hit. Ja, som du har skänkt vidare. Ja, till IFK Norrköping. Och inte Sleipner? Nej, Sleipner spelade jag ju ishockey. Ja. Och jag tror inte Sleipner finns kvar längre. Nu är jag ute på väldigt halis. Mm. Men hockeylaget förvandlades till någonting som heter Vita Hästen. Mm. Och de finns väl kvar? De finns väl kvar. Men nej, IFK kan behöva all hjälp de får nu så de kan gå igenom den här serien och komma in där de hör hemma. Vi ska se bilder här från IFK Norrköping, ska du få säga. Där har vi IFK Norrköping. De ligger alltså i... Vad heter det? Elitserien, va? Ja, just det. Superettan säger det, de här och rätta med. Ja, det är bra Superettan. Ja. Brukar du kolla in matcherna? Ja, jag gör det om jag kan. Ja. Manka Nilsson, min gamla kompis, tvingar mig, om inte annat. Han är ju inbiten Norrköping-fan också. Och han skriver pjäsar nu, skådespelare och författare. Mm. Vi växte upp på samma gata. Han bodde på Breda vägen, han också. Mm. Men jag ser matchen om jag kan, det gör jag. Men de har förlorat varenda gång jag varit hemma sett, så att jag vågar inte gå på hemmamatcherna. Nej. 10 000 kronor, vi säger grattis till IFK Norrköping har ni fått här av Peter Harrison. Och faktum är, Peter, att det du inte vet är att du ska fortsätta att skänka pengar till IFK Norrköping fortsättningsvis också. För ja. Här ska du alltså få bli hedersprenumerant här på Bingolotto. Varje vecka kommer vi skicka lotter till dig i ett helt år. Nej, men gud vad ja, visst. Och dina pengar, alltså det du vill skänka vidare till din förening, går alltså till IFK Norrköping, så de fortsätter att få pengar. Och så håller vi ju tummarna så att du får bingo någon gång. Ja, precis. Och vinner den där miljonen så du kan åka iväg. Så åker jag direkt. Ja. Jätte. Vad gör du förresten den dagen? Nej, jag kan följa med dig, det vet du. Tack så hemskt mycket. Ja, tack så mycket. Och dessutom kan vi konstatera att förra veckan så skrapade alltså Bingolotto ihop hela 6,3 miljoner kronor som gick ut till alla föreningar runt om i Sverige som är med i Bingolotto. Så vi tackar er alla som är med och spelar, det är ni som gör det här möjligt. 6,3 miljoner. Jag lämnar dig, Peter. Jag gör så, ja. Så tittar jag på den här. Ska vi se om vi inte får fram lite vinnare här per telefon också. Hallå, hallå. Ja, tack. Hej, vem är det? Ja, det är Claes Sandblad, säger jag. Hej Claes, välkommen. Hej, tack för det. Ja, du är Claes. Ja. En alldeles fulladdad spelhåla. Jag har grön kupa, jag har gul kupa och jag har röd kupa. Då tar jag en röd kupa. En röd kupa? Ja. Och jag vet ju vad du helst vill ha, kan jag ju tänka mig i alla fall. Ja. Och då kan jag säga, Claes, att det har du fått. Det var väl bra. Jag måste fråga först, Claes. Har du följt med i programmet ikväll? Det har jag inte gjort, för jag kommer börja inte sitta förrän i 7:30. Okej. Okay. Så du såg inte när vi spelade Färgfemman förut? Nej. Nej. Oj, oj, oj. Det gjorde du inte. Nej. Okej. Okay. Ja, Claes. Ja. Där kan man ju konstatera att man ska ju titta på hela Bingolotto, ska man göra. Ja, vi har gjort det nu i sen 91, så att detta väl lämnar dem inte gjort idag. Ja, då är du faktiskt ursäktad. Ja. Men du, det finns massor att vinna här. Ja. Och du ska få börja välja siffror. Ja, då börjar vi med nummer 13. Nummer 13? Ja. Ja.
Och då, Claes, då har du vunnit mat för 100 000. Wow. Ja, det var ju jättebra ju. Det var ju bra. Ja. Sen, ja. Mm. Var det lite svårare med en gång. Ja, det var det. Sen tar vi 21. Nummer 21. Den hittar vi i hörnet här. Och den får inte vara grön. Och det är den inte, för du har vunnit hus och hem för 20 000. Det går ju bra det här, Claes. Ja, det verkar ju lyckat. Ja, riktigt, riktigt sådär. Ja. Ja. Vad tar du nu? Sen kör vi på nummer 19. Nummer 19. Och tyvärr, Claes, så är det hus och hem 15 000. Ja, vad synd. Ja. Det var ju bra ändå. Ja, det var jättebra. Du har väl mat för 100 000 och hus och hem för 20 000. Ja. Ja, och jag måste bara få säga, vi hade nämligen fått se vart det låg en Volvo-bil. Det var därför jag sa så där i början. Ja, du. Men du är nöjd, va, Claes? Du är nöjd? Ja, det är kanon. Ja, jättebra. Tack ska du ha. Ha det bra. Nu ska vi kolla vart vi har miljonen. Kan vi se här. Den måste vi alltid. Här har vi miljonen, ja. Den miljonen, och den lämnar tillbaka mig, så vet vi att den finns här. Nu då, ska vi se. Har vi någon mer på tråden? Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, välkommen. Vad heter du? Anita. Hej Anita, riktigt, riktigt välkommen. Tack ska du ha. Nu ska du få välja kupa direkt. Vill du ha en grön kupa eller en gul kupa? Jag tar den gröna. Den gröna. Och Anita. Ja. Vi ska spela 12:an nu och jag. Ja. Ganska nytt spel. Har du sett det? Ja, det har jag gjort. Ja, det har du sett. 12:an är det, för att här kommer vi alltså titta på vilka fantastiska grejer du kan vinna. Och jag gör liksom så här. Så, här kommer de. Massa, du kan vinna kontanter, det är mat, det är resor, det är hemmabio. Och framförallt så kan du vinna en Volvo S40 för 250 000 kronor. Men vi ska ju inte göra så enkelt för dig, Anita. Mm. Utan nu gör jag liksom en gång till så där, huller och buller, huller och buller. Jag blandar om alltihopa, sätter tillbaka siffrorna. Och nu ska du få välja en siffra, Anita. Ja, nummer 7. Nummer 7. Och det som är bakom 7, Anita, det blir din vinst här i spelhålan. Ja. Då har du vunnit mat för 25 000, Anita. Oj. Riktigt, riktigt grattis. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack, hej med dig. Tack, hej. Hej då. Hej. Ja visst, Anita fick mat för 25 000 kronor. Och vi lyfter på den sista kupan. Och där hittar vi bingolotto.se, som vi skickar direkt vidare till frispelet. Och frispelet är ju så att alla ni som inte har fått bingo, nu har ni chansen att ringa in. Och telefonnumret är alltså 099 447 47. Alltså alla ni som inte har fått bingo. Nu tar vi lite paus, men Peter sitter kvar. Vi ska få njuta mer av The Boppers. Det är finalspel. Och sen vill jag också bara säga så här, att ha lotten i beredskap. För när vi kommer tillbaka så har ni en unik chans att vinna en grej som jag kan berätta om sen. Vi ses. På söndag är det stor bilspecial i Bingolotto. Vinn Volvos nya miljöbilar Drive E, C30, S40 och V50. Var med i vinstregnet och bilvinsterna direkt på bingoraderna. Byt bil på söndag i Bingolottos bilspecial. Tillbaka till den sista akten av Bingolotto. Här står jag beredd i spelhålan för frispelet. Men vill påminna att nu är det bara en minut kvar att ringa på den här Childhood-bilen. En sprillans ny, förutom att jag har kört den då, Volvo C70. Den är värd 385 000 kronor. Telefonnumret är 099 325 80 om ni vill vinna den. Och glöm inte bort att alla pengarna går alltså till drottning Silvias Childhood-fond. Nu ska vi se om jag har någon på tråden. Hallå, hallå! Hallå. Vem är det som ringer? Rita. Hej Rita, välkommen. Tack. Två kuper kvar du? Ja. Ja, men det är bra vinster där bakom. Ja. Vilken vill du ha? Vill du ha den gröna kupan, Rita, eller vill du ha den röda? Jag tar den röda. Den röda.
Och Rita, du ska få spela ännu mer Bingolotto. För här har jag hamnat då bredvid bingolotto.se. Har du sett det här spelet? Ja. Ja, då vet du hur det går till. Ja. Vi gör så här att vi placerar ut din bricka som den ser ut. Och den ser ut så här. Nu ska vi se. Det ska komma en film här sen. Så då ska vi se om vi får igång den. På nätet kan du spela bingo hela veckan och träffa mig och andra glada spelare och vinnare. Du kan alltid välja det bingospel som passar dig. Du har redan vunnit en bärbar dator och så 10 000 kronor så att du snabbt kan komma med i gemenskapen. Lycka till! Ja, du är kvar, Rita, va? Jajamensan. Ja, du såg allt vad som kommer att hända här. Ja. Vi ska placera ut din bingobricka som den ser ut idag. Och då gör jag bara så här. Så kommer den på plats och dina duttar är på plats. Och vad som gäller nu då, Rita, det är att få bingo. Men det gäller att få det så sent som möjligt, vet du. Och du har här 5 stycken olika bollar. Du ska få välja 4 stycken av dem. Och vi kan börja med att välja en. C. Du väljer C. Och om nu C ger dig bingo, då får du 10 000. Nummer 54. Och det blev inget bingo för det. Då ska du få välja en boll till. Och får du bingo nu, då får du 20 000. A. Nummer A, säger jag. Bokstaven A. Med chans på 20 000 kronor kommer här nummer 15, vilket inte gav dig bingo. Då höjer vi summan på nästa boll. Den är värd 30 000 kronor. Då har B, D och E kvar. B. B. Här kommer B. Nummer 4. Den gav dig inte bingo heller. Och nu har du en chans kvar, Rita. Och får du bingo då får du 50 000 kronor. Är det D eller E? E. E tror du på. Då håller jag tummarna så jättemycket. Och här kommer din sista boll. 35. Du vann! Rita! Tack, jättebra. Ja, det blir mycket det här. Det blir en ny dator och så vinner du 50 000 kronor. Plus att du har ju 10 000 kronor till. Så ha så jättetrevligt med alla dina pengar. Tack så jättemycket. Tack ska du ha. Hej då. Hej. Ja, vad roligt. Då ska vi se vem vi har på tråden. Hallå. Ja, hallå. Vem är det som ringer? Rut Andersson. Rut, välkommen. Tack. Nu har jag en kupa kvar till dig här. Ja. Var ringer du från, Rut? Ja, det heter Bergsamra. Var ligger det? Bergsamra heter det. Det ligger utanför Norrtälje. Okej. Okay. Vi är liksom uppåt Stockholmstrakten i alla fall. Ja, det är inte Bergsamra i Stockholm utan det är Norrtälje. Norrtälje. Ja. Du, här har skett massa saker medan vi pratar. Du har varit i banditen. Ja, jag ser det. Och här har vi gömt massor av olika vinster. Och jag drar i spaken, ska vi se vilken som blir din du. Ja, tack. Det där. Och Rut. Va? Du har vunnit mat till ett värde av 25 000 kronor. Oj, jag tackar jag. Va? Jättegrattis. Och jag ska banta. Alltså, nej, skit i det. Ett gott, det har vi fått lära oss av Peter Harrison nu. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Hej med dig. Hej då. Hej då. Nu ska vi se, nu behöver jag mina kort här. Ska vi se om jag kan få dem. Ja, vi ska se om inte jag har fått in någon på tråden. Någon som har ringt på den här childhood-bilen. Och då säger jag, hallå, hallå. Hej. Vem är det som ringer? Birgitta Philipsson. Hej Birgitta, välkommen. Gällivare. Ifrån Gällivare? Ja. Fattar du vad du kommer få glida runt? Nej, alltså, jag fick en chock. Jag trodde inte mina ögon, ja. Inte mina öron. Alltså, det här kommer att bli fantastiskt Birgitta, när du svirar runt där uppe. Ja. Jag tror inte det är sant där. Vad sa du att? Jag tror inte det är sant. Jo men det är sant, jag lovar dig. Jag lovar dig och jag säger grattis du. Åh, tack. Kör försiktigt, kör försiktigt. Ja, ha det bra. Hej då. Hej då. Och måste då också få berätta att tillsammans har Volvo och Telia och Bingolotto tillsammans med alla er där hemma samlat ihop pengar nu till Drottning Silvias Childhoodfond. Och vet ni att det kom in 1,3 miljoner kronor och det tycker jag är värt den största applåden här ikväll. Härligt, härligt!
Nu då är det finalspelsdags. Och som vanligt så har vi fem stycken finalister. Någon av de här fem ska få komma hit och spela finalspelet. Och vilka var de då? Jo, det var Maj-Lis Fröderberg ifrån Helsingborg. Det var Sven-Olof Andersson ifrån Sjötofta. Martina Gerardsson ifrån Fjärås. Sonja Svensson ifrån Sunne. Och till sist Inge Nilsson ifrån Falköping. Och vår glada solstråle Annika Sjö, hon gav sig ut på spaning för att ta hit våran finalist. Idag är jag på Arda Glasbruk i Limmared och pryar på Sven-Olofs arbetsplats. Och det är det här som han sysslar med på dagarna. Men han har inte kommit till jobbet än, så jag tänkte smyga in på kontoret och ta emot honom. Och vi får se hur han reagerar när han blir vår finalspelare. Kör vi något svar på telefonen? Nu är han på väg här ute. Oh. Välkommen till jobbet. Tack då. Ja, jag känner igen det. Jag tänkte, jag söker en finalspelare. Jag undrar om du har någon på lager. Ja, ja. Jag är ju en bland dem. Ja. Ja, vi får jag ska inte plåga dig med det, men det är du som är finalspelare för att sätta Bingolotto. Grattis! Tack, tack. Tack, tack. Förstod du det när jag satt där, eller? Ja, jo, då förstod jag. Du var bra på att spela teater. Ja. Jag tror lite folk som vill gratta dig här bakom. Grattis! Hela tjocket. Jag vill att farsan och morsan åker iväg någonstans och ta och vila upp sig lite. Ja, du tycker de behöver det? Grattis. Jag tycker det verkligen. Han har kämpat på mycket. Och gott folk, här ser ni då vad det handlar om. Det handlar alltså om 3 miljoner kronor. Men som jag sa förut så sa jag att ha lotten beredd. För nu ska ni få en unik chans att få komma hit och spela finalspel. Ni kollar på första sidan om lotten och jag bryr mig inte om serienumret. Det är bara lottnumret det handlar om. Får du in rätt lottnummer här så har du vunnit 5 000 kronor med möjlighet att komma och spela finalspel. Då säger vi grattis till alla er som har lottnummer 25 192. Alltså 25 192. Hör av er till oss. Ska vi se om någon av er får komma hit och spela i finalspelet. För här har vi ju på plats, precis som jag lovade, vår finalspelare, nämligen Sven-Olof Andersson ifrån Sjötofta. Och frun Penn, välkommen. Sven-Olof, hur mår ni? Jag kan inte må bättre. Du kan inte må bättre. Du är inte det minsta nervös. Nej. Du är Penn. Ja. Är du nervös? Ja, det är jag. Du är lite mer nervös. Ja. Jag måste få säga, nu när man såg henne när Annika kom och besökte dig på ditt arbete, så fick jag bara sån, du ser ju ut som hennes danspartner. Magnus Samuelsson. Han dansar inte lika bra. Du gör inte det? Nej. Det var det jag tänkte fråga. Nej. Hur är han att dansa? Han kan inte dansa. Inte alls? Nej. Helt värdelös? Ja. Du, hur är han att spela kort då? Inte heller bra. Det är han inte heller bra på. Nej. Är han bra på någonting? Han har gått hjärta. Han har gått hjärta, ja, det är bra. Ja, vi har hamnat här alltså framför finalspelet och framför er så har ni då 13 stycken klöverkort, allt från klöver 2 upp till klöver S. Och vad som gäller nu är att välja högre eller lägre och att välja rätt. Varje rätt gissning som ni klarar av så kommer ni att få 250 000 kronor. Ni får gissa fel en gång, men ni behåller hela tiden summan pengar. Gissar ni fel 2 gånger så åker ni på 100 000. Ska vi köra igång? Det är väl lika bra. Ja, det är lika bra. Då kan du välja ett utgångskort, Sven-Olof. Vi lägger det på plats. Och Sven-Olof och Penn ska alltså börja med kortet. Klöverkung. Ja, det var ju hyfsat. Det är väl jättebra. Hallå. Ja, då kan du välja ett kort till. Klöverkung ligger alltså på bordet och därifrån vi ska utgå. När vi lägger nästa kort på plats. Och då är det ju ganska lätt uträknat att det är bara ett kort som är högre. Och det är 11 kort som är lägre. Vad väljer ni? Ja, det blir ju lägre. Det blir lägre, ja. Och är det här kortet lägre än klöverkung, då har ni 250 000. Jajamensan! Klöver 7!
Klöver 7 på plats. Ni har 250 000 kronor. Och ni har fortfarande felgissningen kvar. Så ni vill väl fortsätta? Nu är du lite nervös, Sven-Olof, eller hur? Nu pirrar det lite. Nu pirrar det lite, ja. Klöver 7 är på plats. Och situationen ser ut så att det är 6 kort som är högre. Och det är 5 kort som är lägre. 6 högre, 5 lägre. Jag säger högre då. Då säger du högre. Och är det här kortet högre än klöver 7, då har ni 500 000. Nej. Klöver 5 kommer. Klöver 5. Felgissningen använd. Ni har 250 000 kronor. Och då ställer jag för första gången frågan. Sven-Olof och Penn, vill ni fortsätta? Eller vill ni stanna? Fortsätt. Ja, vi kör den. Ni kör en gång till. Ja, det är bra, det gäller att vara modig. Då får ni välja ett kort. Nu är de med risk att hamna ner på 100 000 igen. Men det är inte lite pengar där. Nej, det är inte lite pengar det. Kortet är på plats och vi har alltså klöver 5 som syns på bordet. Och situationen är sån att det är 7 kort som är högre och det är 3 kort som är lägre. Högre. Väljer ni högre. Och är det här kortet högre än klöver 5, då har ni 500 000. Ja! Bravo! Klöver dem! Den satt skönt, va? Nu blir ni alls tysta. Klöver dem. Vill ni fortsätta? Ni har 500 000 nu. Det är mycket pengar. Det är mycket pengar, ja. Jag kan berätta att det bara är 1 kort som är högre och det är 8 kort som är lägre. Innan ni beslutar. Vad säger ni? Vill ni fortsätta? Vi kör en till. Ja. En till. Ja, det är modigt. Vi lägger kortet på plats. Det är klöver dam som syns. Det är 1 kort som är högre. Det är 8 kort som är lägre. Och då säger ni? Lägre. Lägre. Och är det här kortet lägre än klöver dam, då har ni 750 000 kronor. Ja! Klöver 6! Fantastiskt! 750 000 kronor. Klöver 6 har hamnat på spelbordet. Och situationen är nu att det är 5 kort som är högre och det är 3 kort som är lägre. Och med 750 000 kronor i kassan så frågar jag, vill ni fortsätta eller vill ni stanna? Nej, du får det nog. Vad säger ni? Han säger det. Att nu får det vara nog. Mm. 750 000. Ja. Är ni överens? Ja, det. Ja. Ni är överens. Då säger jag superduper grattis till Penn och Sven-Olof. Ni har vunnit 750 000 kronor. Här ja. Och Penn, jag får låna din rygg. Kom med den. 750 000 kronor. Känns det bra? Ja, det känns ju bra. Det känns jättebra. Jag lämnar den till dig, Sven-Olof. Och så får jag ge dig en riktigt stor kram och grattis. Grattis. Tack. Och grattis du också. Härligt, härligt. Ja visst hörni. Nästa veckas gäst, det är en kille som skulle ha varit här i höstas, men som tyvärr blev sjuk. Men nu är han på gång på riktigt. Han har blivit korad till Sveriges bästa sångare flera gånger i sträck. Jag pratar om Lasse Lönndahl. Det ska bli mycket, mycket trevligt att få. Idolen själv. Idolen själv, ja precis. Peter. Jag ska tacka dig. Och det är jag som tackar för en trevlig stund. Får jag bara säga sådär, det känns ju någonstans sådär. Att jag har pratat med din mamma. Så brukar ju du hälsa till mamma. Vill du inte göra det idag också? För nu är programmet slut. Ja. Vill du göra det? Var är kameran? Där är den, mamma. Det är som vanligt. Ta ett glas du. Och så går du och lägger det, så ringer jag på lördag. Inte före. Jag ska städa hemma och det tar tid. God natt. En stor applåd för Peter Harrison. Supertack Peter. Tack snälla. Då gott folk, så ses vi om en vecka. Och så bereder vi plats för svänggänget som har varit på scen här under kvällen i Bingolotto, nämligen The Boppers. Och vi ger dem en riktigt, riktigt stor applåd när de avslutar kvällen. Tack så mycket för ikväll. Tack så mycket.
little bit of soap will wash away your lipstick on my face. A little bit of soap. From my chin, a little bit of soul, a little will never, I never, never, ever begin to take away the hurt that I feel as I go through the long years. A little bit of soul will never wash away my tears. Have you heard that love begins to die? It needs a one to cry. Powder eventually. Little bit of soap will never wash away the memory of your name in the night as I go through the long hills. Little bit of soap will never wash away my tears. Bingolotto, det enda lotteriet som stödjer din lokala klubb eller förening. Bingolotto presenterades av Solresor, Elon, miljöcertifierad vitvarukedja, Folkspel, föreningslivets eget spelbolag och Volvo Personbilar.